Vi är tillbaka. Vi har skannat som fan. Vi har skannat mycket. Stan röd. Det känns som att jag har fått lite cancer nu. Av all strålning. Ja. Det kan vara sån skanning. Skanser ja. Har vi nu. Ja, vi har fått skanser. Ja, det har vi definitivt fått. Så tanken var nu att vi skulle fortsätta med, vi börjar på Thorncraft nu helt enkelt. Hur ska vi göra detta? Ska vi behålla oss här inne eller ska vi Kan vi vara någon annanstans? Eller menar du med... Nej, jag bara tänkte bygga ut ett nytt rum. Ja, du menar att ha Thorncraft ute någonstans. Eller ska vi avvakta med det tills vi vet? Det kan väl vara någonstans i närheten av Britannien, för de ska väl ändå flätas in i varandra. Ja, så vi avvaktar med andra ord. Antingen det eller så bara köttar vi på och gör en platt yta bredvid Britannien. Ja, för där ska ju upp mer till Britannien också. Ja. Nej, vi gör nog så. Vi väntar va? Tills vi har mer Thorncraft, mer Britannia. Varför har du en pil i din röv? Vi ska inte... Sluta nu. Sluta titta ja, på mig. Okay. Ja. Det är kanske ritbaserad manuellt. Ja, okej. Okay. Mer om det på vår RedTube-kanal. Ja. Varför gör vi så här? Ja. Jag tycker det blir finare. Ja. Så. Ska vi inleda Thorncraft här? Ja. Typ. Ish. Ska jag flytta ut borden hit då? Ja, det är lika bäst. Jag går in och hämtar dem. Vi har en Thorncraft-kista. Ska vi plocka ut den med? Ja. Varför inte? Oops. Så. Och vad är det vi ska... Är detta någon du känner här? Det är inte min kompis. Kan du scanna han? Jag kunde scanna han. Kan du det? Ja. Ja, det kunde jag. Ja, jag man, sa han. Ska jag kuta han? Jag ska kuta dig! Det här var som helst. Så. Ska vi... Den här impen som springer runt, var är han? Funkar det? Hör inte han till Witcher? Jag vet inte. Jag kan höra han, men jag kan inte se han. Ja. Kolla ner i hålet. Nej, jag kan inte se han. Nej. Fuck honom. Ska vi göra som betalning här? Vi låter det vara öppet till himlen så länge. Ja. Kommer ni bita oss röven? Ja. Ska
Ska vi börja med att researcha lite grejer? Ja. Vi börjar väl... med papper. Ja. Research expertise. Det är en sån research-delning ska jag med ju. Research där. Hur var det nu man fick fram den? Man skulle, just det, man skulle bläddra i boken. Där, research. Jag vet att det ska finnas... Antingen så kan du duplicera. Ja, men det är en, den kommer längre ner. Den med röda pilen. Ja, jo, men det är, där är någon mod till Thorncraft. Och du kommer ner till den röda grejen som heter Thorn of Tinkering. Till den röda grejen. Under Q-foten. Där, ja. Så är där en bok där. Som heter Tome of Knowledge Sharing. Ja. Den duplicerar allting i min bok. Okej. Mm. Så den är mycket smartare. Då slipper man duplicera varje research för sig när man gör dem. Utan jag kan göra 20 stycken och sen kan du göra 20 stycken. Och sen bara kopierar jag min bok så läser du den en gång eller någonting i den stilen. Okej. Sure thing. Ja. Så vad ska vi börja med? Hur vi får börja där uppe va? Basic. Vi ska väl ha research, expertise. Då måste vi ha scribbling tools och papper. Scribbling tools har jag en uppsättning. Och papper. Där ligger... Ja, papper. Vi hämtade sugarcane. Ja. Har vi planterat det? Nej. Jag har dem på mig nu. Jag har dem på dig nu. Mm. Så om vi ska... Sand, har vi det någonstans? Det måste vi ha. Där, 1, 2, 3, 4. Vi kommer ingenstans utan... papper. Papper. Vänta, ska vi göra det... Vi har en allé här längs... Det kan vi göra. Jag hade inte mer sugarcane än så ändå. Varför hade jag inte det? Lade jag av dem här kanske? Jajamän sa han, men han får bara 3 stycken till. Mm, ut. Oj. Ska vi byta sånt? Discord-kanal kanske? Eller var det din hund? Det var min hund. Det var din hund, okej. Okay, jag tror det var Jukis. Hopp. Då väntar vi på detta. Varför bubblar det vattnet? Nej, jag tyckte det skulle bubbla. Ja, ja. Kan vi göra någonting under tiden? Jag har 3 stycken papper på mig. Mm. Hjälper det något? Boop. You need scribbling tools and paper. Scribbling tools har vi där, ja. Så om jag kastar ut den till dig. Ja. Så gör jag en också. Kan man scanna den förresten? Bör man kunna. Nej. Nej, händer ingenting. Så. Därför är väl de där uppe som vi vill ha tillsammans, va? Ja. Research expertise och så den som är under. Och sen till vänster de här node tapping grejerna. Där har vi node tapping. Ja. Om jag börjar här nu. Jag hatar den här biten. Ja. Installerade inte vi en mod som skulle hjälpa oss med detta? Jo, jag vill minnas det. Saken är att det här är ju bara drygt rakt upp och ner. Man kommer ändå aldrig sitta här i 2 timmar och försöka fitta ihop detta. Nej, förmodligen inte. Man tabbar ju ändå alltid ner.
till någon jävla extern hemsida och kolla upp det. Ja. Kan man lika gärna ha det in-game? Då är det mörkt också. Ska vi stoppa och starta om och fixa så den kommer igång? Ja, det kan vi göra. Ja, då är vi tillbaka igen. Vi har löst problemet. Jag skulle, förresten, jag skulle ju hotkeya den också. Ja. Men så, jag tar upp den research-grejen här. Håller min hand och sen trycker jag på min hotkey. Som jag satte på där. Så, då dyker det upp lite grann uppe i vänstra hörnan där. Som visar vad jag behöver. Den är inte jättesmart. Vad heter den? Du hittar den längre ner under vinoltrackern. TC Research Helper heter den. Ja, det kan stämma. För er som inte vet vad det är för något. Som sagt, den är inte jättesmart. Men den funkar om man slipper tabba ner. Så ja, det är väl sådär. Jag förstår inte det. Nej, du håller på att researcha nu. Jag ska göra en likadan. Ska prova den. Håll den i handen och så trycker du på din knapp. Vilken ska jag hålla i handen? Din research note. Okej. Sen trycker jag på... Okej. Okej. What? Jag la in min precis. Du la in din, ja. Jag la in och kopplade min ena bara. Ja, okej, okay, så du kopplar Ordo till Cognito. Som den säger. Där säger du. Ordo är den där uppe och Cognito är hjärnan, va? Ja. Då ska jag ha... Nej. Fy. Hur är det man... Så var det. Då vill han att jag ska göra så. Och nu vill att jag ska göra så. Nej. Sätt hjärtat i mitten. Den vill att jag ska göra så. Mm. Och sen så vill den ha ett spöke. Jävla spöket. Där. Ja! Där. Nailed it. Jag kommer klippa bort den biten. Det är den bästa biten. Mm. Volatus och vad hade du? Motus längst uppe. Ja. Så ja. Skript. Ja. Hade jag haft en sekundär skärm så hade det inte varit någon problem. You need scribing tools and paper. Ja, du fick allt mitt. Fyra stycken. Vi planterar dem på nytt. Nej, okej, här är en till. Ah, nej. Planterar dem. Så. Nu visar jag att jag är timglas här igen. Ja, det gör det. Två stycken till och med. Den kan dra åt helvete, känner jag. Ja. Ska vi se. Den till... Du? Mm. Om du tar upp din termometer. Mm. Och hovrar den över de olika... Nej, in i bordet med dig igen. Mm. Så hovrar du över de olika aspekterna. Ja. Betyder det vad de kan koppla till? Du behöver inte hålla upp den. Den fick vi upplåst förra research-grejen vi gjorde. Ja. Lol. Mm. Är du klar nu då? Ja, jag är klar då. Ja. Ska jag göra samma på din eller?
Jag behöver ju samma. Ja. Men minns du hur? Typ. Das Snoppensugen, ja. Ja. Schmuckeschugen. RBSG. Schnabelschugen. Gesugen funkar inte, ditt G. Ja, nej, precis. Sugen. Sugen gegen... Sugen Suki. Sukengen gubbaglägg. Hej Hej. igen. Vi löste lite problem då. Den här modden som hjälper till med det in-game. Ja. Ja. Så vi gör det via en extern. Ja, ett tredjepartsprogram Ett tredjepartsprogram. som heter Thomcraft Sixth Sense. TCSS. Yes. Thomcraft Schnupkesugen. Nej, det gick inte. Skulle kunna lägga in en länk till den under videon. Mm. Jag tycker om den. Jag använder den till... Jag älskar den. Noll på så. Ska jag få se... Ska vi se här. Då väljer jag här. Census till... Lukrumba. Ett, två, tre, fyra, fem steg. Väljer fem. Och då visar den. Här. Lux. Här. Bacchus Fames. Ja. Sen vill jag välja Auram till R på Tre. ett, två, tre steg. Ja. Då säger jag den. Är Mutus Volatus. Färdig. Upp. Vad behöver vi mer göra i Thomcraft? Vi behöver no wands. Jag gör en egen sån scribing tool, för du har den. Ja, den är snart slut, den som ligger där i också. Eller den som... Har vi slut på en sån redan? Ja, jag har varit och fyllt på en gång. Ja, okej. Okay. Ska vi börja med att kolla om det är någon fancy sån i någon av Thomcraft-addonsen. Ja. Lux till den där. En, två, tre, fyra. Där är något, men det går nog på blod. Lux till den på fyra. Basic front of first. Jag hittar ingenting mer än en penna från Blood Magic. Ska vi in i Blood Magic nu då, Anders? Jag hittar inget annat. Jag vet att det ska vara någonting. Vi kan inte ha den modden. Ah, fuck. Ja, okej. Nej, jag gör en vanlig istället. Eller två. Läsfärgsprofeter och ink. Feather 2, Ink 2. Bra.
har vi ut allting Formcraft-relaterat. Där var inget flaskor. Vad fan har de betalt? Här var ju fler flaskor inne. I don't know. Jag vet inte. Jag skulle nyfiket titta på hur man researchar fram de här glasögonen. Ja. Så jag gjorde en sån. Så jag har låst upp dem. Jag tänkte, ska jag göra två stycken? Du får gärna göra två par glasögon nu då. Ja. Ska vi se, det ska vara a marmiter. Ja, kan vi göra det med en iron? Fan, varför gör den så? Jävla. Då måste vi in i Witchery. Då väntar vi med det. Ja, det gör vi. Vi väntar ganska så hårt med det. Vem är det, Klaus? Är det nu cold coke någonstans? Här borde ligga cold coke. Där. Någonstans. Annars är det väl i kolkammen? Nej. Har vi en stack kol att slänga in nu? Japp. Jag tar en stack kol. Och slänger in där. Bup. Där. Och där. Och där. Två nya scribing tools. Så du har en. Bup. Så behåller jag en själv. Det här avsnittet kommer bli jättejobbigt för mig att redigera. Ja. För jag har haft väldigt dålig koll på saker. På klockan nu. Mm. I samband med att allting har fuckat hårt. Det är liksom tagit att släda i ralva. Ja. Jag tack mig i ralva. Inte på gott och ont. Varför lägger han research expertise? Note. För jag råkade göra en extra. Jag råkade göra för mycket. Ska jag försöka låsa upp den här Blood Magic-pennan? Ja. Det kan du göra. Ja, det ser simpel ut. Jag gick ut på en liten... Jag ska se om jag kan hitta fler sugarkanes. Mm. Lite mer sugarkane. Sitter aldrig fel. Muy bien, sugar cane. Är det så här simpelt? Okay. Ja. Deadwood. Vad tänker jag med den? Där. Oh lord. Sometimes you're just so desperate to complete a research, you'd rather use your own blood as ink than to stop to find a refill. Yep. Mm. Den kommer alltså använda vårt eget blod när vi använder den. Ja. Men vi kan inte göra den för vi behöver gå in i Blood Magic för det. Mm. Men jag gillar... Jag ska inte klicka på den. Nu har jag en ny research. Ska vi se här. Lukrum till Metallum. Tre steg. Jag vill ha Humanus. Humanus. Sensus Terra.
Alt sensus cognitum. Da. Det stämmer ju inte. Jag har hittat ett problem. Mm. Den här TCSS är inte uppdaterad till vår exakta version av Thorncraft. Nej. Men det går att fixa. Det går att fixa. Till nästa gång. Vad gör vi då istället? Vi går och lägger oss för din här. Ja, det kan vi göra. Kör den då. Så. Sen ska vi ha... Ja, nu funkar det här. Här bara till census på tre steg. Har vi Victus, Mortus och Spiritus. Nu ska vi ha Cognito till Mortus. Vad består Cognito? Då kan vi ta en Spiritus där. Ja. Så. Nu har jag låst upp Gold Wall Caps. Mm. För det är väl det. Den här jävla Iron Wanden är ju jättedålig. Det har till och med en penalty på användaren. Den är väldigt basic. Ja. Vi behöver ut och scanna lite nodes. Ja, jag har sprungit. Kan du låsa upp Greatwood Wand Core? Det borde jag väl. För jag har capsen. Jag siktar på att göra 4 caps. Mm. Så gör du 2 Wand Cores. Papper jag behöver. Har du papper eller? Jopp, inget. Då får jag fita lite papper.
Ja, inget kött på tork. Nej. Benchmarking. Yeah, bara radar in achievements här. Nu börjar liknandet. Vad har du varit senaste veckan? Jag vet inte, men full var jag. På tal om full. Du drack alkohol. Ja. När du gifte Som en stor dig. pojk. Som en stor pojke. Det är väl då man börjar att dricka sånt, känner inte det? Ja. Om det nu skulle komma ett nytt rankad Minecraft och du följer mellan svamp och alkohol. Ja, så då hade jag helt enkelt avstått bara. Du hade bara sketit det. Du hade stått. Ja. Du har inte ens varit med och spelat. Nej. Nej. För men, svampen står ju kvar i listan. Ja. Det och har vi, därav, ja. Där är ju anledningen till varför jag inte kommer att vara med nästa gång då. Ja, det är så. Nu hittar jag grejer som kommer göra dig glad. Är det... Jag måste ta med detta hem. Ja, jag är intresserad. Det har blivit ett långt avsnitt. Ja. Vi är uppe i 45 minuter enligt min klocka. Och jag vet inte hur mycket jag kommer att klippa bort. Hur ser jag vad en node innehåller? Efter du har scannat den. Okej. Och sen får du ta upp din wand, suga lite. Ta upp termometern, titta på den. Så det är så du får göra. Men vad behöver du till en wand nu? Jag behöver Perditio. Hur mycket? Vad går det totalt för att göra en sån? 3. För jag har är kvar i min wand nu. Jag lyckades fylla min wand till 100% när jag var ute. Och hur mycket har du kvar då? Jag har 25 Perditio. What? Så jag har inte hittat en enda. Nej. Så sitter du på allting. Det gör jag. Åh, jag är så pissenödig. Om du kommer hit så gör vi onesen och sen... Sen får jag ditt tillstånd till att pissa. Ja. Det tycker jag. Oh, här var en bra nod. Här sätter jag en waypoint. Hit vill du komma. Bra nod. Just det, jag skulle ju kolla ifall den... Ja. Nu funkar min sån node tracker, men... Jag har ju ingen GPS-punkt, precis. Nej, det är det jag menar. Den GPS-grejen är ju lite... Men är det inte så att man kanske ska aktivera det, Mark? Åt vänster. Skitsamma.
Jag har bara 150 meter kvar hem. Mm. Eller block. Nej, meter. Men du har Greatwood logs på dig. Yes. Mm. Jag har redan min wand. Mm. Så. Och. Så. Ja. Plockar jag ut en. Mm, jag tar ut en. Ja. Och då avslutar vi avsnittet då. Ja, vi avslutar. Ja. Ha det bra. Hej. Hej.